Koimuse Yoko. Evet Marie. Tank to what the? Det var också en nät det där. Tank! Du bara tänk, what the fuck? Du bara, det är sånt in i er. Åh god, det är Jag skräck. skräcker. I know how we can sit in the shop. First we look for supplies. Then we start the midnight ride for night. There's all kinds of fireworks, smoke pots, and lights and shit. That chopper probably ain't listen. So yes. Then listen. Jag vill häva. Everybody grab a weapon and I let's tell you go. about the time Keith and I made fireworks. I didn't know shit about Keith thing. Keith thing. Nej, jag brukar mina vapen. Ja, stopp. Alltså, vi fortäljer allt och samma. Åh ja. That just been a bit on there. You got clowned. You just got clowned. Get fucked. Oh no. What the fuck? I got it. Boomer, rakt om. Boomer. Ja, säg att You're a jockey. jag kanske när jag sa jockey nu. Jockey? Creepy fucker. Son of a bitch, kan du Nice. Kanske Jack, nej. Nej, jag sa vad jag gjort att du känner sin sista. Ja, men detta nu. Det är sant. Vissa hoppers vill hoppa. Åh, gud, bra som det är fireworks. It's very bad, they did. Holy shit! Mot resten av det fireworks här. Ja, prövar. Oh my god! Reloading. Kom det, tror jag. Fireworks är sjuka gott, inte? Gotta reach for the top. Stay on the mountain. Check one. Every lady's crazy when her daddy's not around. Ja, men med ett coaching. Check 1, 2. Come man. Check 1. Oh, it's inside. Kan se dem. Check 1, 2. Check 1, 2. Every lady's crazy when her daddy's not around. Gotta reach for the top. Stay on the mountain. Every lady's crazy when her daddy's not around. Det vill jag inte på. Alias. Jag klarar det väl. Hej, kanske. Hey, Alice. Alice. Okej, kan du för det? Gotta reach for the top. Alltså, jag kan showen här, Sver. Stay on the mountain. Yeah! Yo! Jockey! Oh my! Now! Red! Help me! Georgie, cool, sixer. Got tricks. Ah, jag får ändå. Jockey. Nej, rock faktiskt. Jag fixar man ger. Do a barrel roll. Holy shit! Oh yeah. You want a mount then? Don't worry. No! Thank you. Son of a biscuit. Sorry. Ow, what the fuck? Yeah, you want this charger, huh?
Oh shit, brother. Yeah! Ja, ben je al? Can mess with me? Mess with me? Holy shit! Yeah! Look out! Yeah! Don't worry, Free, kommer ut där. You can't mess with me. Son of a bitch! Get away from me! Oh, jag står med! Jag träffade mig! Kom här! Come och help me! Kom! Åh, kom här. Got a defib unit. Vapen! Och vapen går så länge. Long distance. Alla har First gått till aid. en jump nu. Jag förändrar upp. Free! Titta! Ja, skamlappar. Kolla jag. But no coach är du skippas ut. Free! Du får inte först äta det. Nej. Det är någon som äter mig. I'm coming! Jag kan fan äta. Nu kör. Eller vi är på. What? Jag räcker bara kvar. Jag är klar. No more Free. Get it dash. Ow! What? You took that shit. Oh! Get Nej. the fuck out! Nej, jag har inte spelat Oh, snabbt. no! Nej, då köpte hon det. Jockey! I'm a 10! What the hell? What the? Slay this. Glöm att hylla ögonen. Det var det. Är du på torg? No! No! Let's go. Oh, no, no, no! Holy shit! Libby! Don't worry. I'm championship up. Han är fine här! Ah! Nej! Don't worry, vi get rätt gun. Nej, jag smash! Ge mig push! Jag är rädd. Ja! Tack, jag gjorde det. Jag måste ha en... Nu är du rädd så kör. Vi kör på den, vi kör på den. Woohoo! Först med det. Guns a coach! But train up! You can do it! You can do it! Don't take the stone! Tack, bara inte stå för det. High five! Hallå, page 2? Alltså, sjukt. Jag står fast med tank som är skruva där när jag säger bro. Kunde lite rinna efter.